kompisar! Nu är vi här igen med Jimmy testar och idag tänker vi testa baka freaking cupcakes. The cupcake in en. Men nu tänkte jag att vi ska börja baka. Nu kör vi. You need a blå bunke. Och vad behöver ni nu? Jo, ni behöver 3 ägg. Poop. Oh. Alltså the skills though. Nu behöver vi 3 socker och jag gör en ganska stor smet. Eftersom mina såna här kak, alltså muffinsformar, är jättestora. Look at the cuteness. 3 sugar. 1, 2, 3. Klockan är 5:45 på morgonen nu. Så då kör vi. Helvispen. Förlåt grannar, nu kör vi. I'm done. 3 deciliter mjöl. 1, 2, 3. Nu ska man sätta lite bakpulver. 1, 2. Och sen står det 2 teskedar vaniljsockar. Men jag bryr mig inte om teskedar när det kommer till vanilj. Oj. Och nu vipsar vi igen. Där är säkert 75 gram. 1 deciliter mjölk. Så varmt. Så där är det liksom bara att lasta upp såna här muffinsformar. Och dessutom, jag tycker om att det liksom är stort. Jag tycker liksom om stora, saftiga godsaker liksom. Det där lät jättefint. Nu ska jag hälla lite sån här smet ner i den här. Man behöver inte så mycket. Tänk på det. Hallå, inte så mycket sa jag. Det är bara hälla smitis. Den är grejen. Gud vad det luktar armhåla här. Men det är jag. Och nu kommer jag att ta de här muffinsarna som är här. Och ställer dem i ugnen i, I don't know. Det står 45 minuter. Ja men alltså vi sätter in dem här ett tag och sen så ser vi vad som händer. Så nu går jag och sätter in dem. Hejdå. Och nu är det bara att vänta på att de där ska bli smutsiga. Så jag kommer snart tillbaka till er och då ska vi göra smörkräm. Muffins har jag ganska bra koll på, men liksom att göra så här topping och cupcakes, oofs. It gonna be a mess. Sådär, nu har jag tagit ut mina muffins, men jag har ställt ut dem på balkongen så de får kyla ner sig lite grann. Så nu tänkte vi göra lite så här frosting, alltså så här smörkräm slash frosting, whatever. Och till det har jag en liten bunke här, och i den bunken så har jag 100 gram mjukt smör. 4 deciliter florsocker, och herregud. 1 deciliter. 2, 3. Kom ut då. Så, jag kan tro att du är homosexuell men nekar det. 1 tesked. 2 tesked. Okej, ta det lugnt. What the fuck. Vänta, slå av. Jag blir lite rädd. Okej, jag tappar kontrollen. Man måste slå av den ibland. Alltså, det här var ett gympapass. Så jag tänkte vi duttar i lite karamellfärg. Look at that. It looks so tasty and stuff. Så den har jag plockat in muffinsarna och allt sånt där tjofle tjof. And look at this motherfucker. Vad ser ni? Den är lika stor som mitt ansikte. That's gonna be a tasty one. And this one, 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 and this one. And this one. Och så duttar jag på den på alla så här. En liten dutt liksom. Come on bitch. Jag känner som, jag vill som inte ha dem så jättefina. Och varför jag inte vill ha dem så jättefina är för att jag kan inte göra dem jättefina. Och så kommer jag bara röra runt det här så att det liksom blir krämigt och så. Vissa kommer bli finare än andra, vissa kommer bli fulare än andra och vissa kommer bli helt fakta. Men det gör inget, det är det som är liksom känslan med så här hemmabak, tycker jag. Att det kan bli lite fakta och så. Och jag tänkte vi lägger hjärtan på några, andra grejer på andra. Den där var lite ful så den kan få lite hjärtan. Den där var också lite ful så den får också hjärtan då. Och sen så sätter vi vita bollar. Men vi kan ta så här silvriga, vänta. Vi tar så här vita bollar. Det behöver inte vara så många för att annars, de här liksom förstör tänderna som like a motherfucker. Men det här är mina färdiga cupcakes. Go!
getting hot in here. So take up all your clothes. Men nu tänkte jag att jag provsmakar den. Jag vet inte, vi tar väl den här som är absolut fulast. Oh my god, it looks so pretty though. Oh my god. Oh my fudging god. Alltså for real though. Det här var typ den godaste bullen jag ätit. Och det säger jag inte för att jag själv har gjort den, utan this is real. Holy moly. Holy shit. Men det här var allting för den här videon idag. Och som vanligt, om ni gillar den här videon så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Lämna en kommentar ner och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och ni får det bra så länge. Hejdå! Det här var typ det godaste jag har ätit. Det har jag funnit på. Bye. Mm.